Hjärtligt välkomna till Tok Norrbotten Arena. En helt ovanlig hockeykväll ikväll. Vi ska naturligtvis spela ishockey, men vi ska också hedra Luleå Hockeys största legendarer genom tiderna. Och det är ni som har röstat fram dem, Norrbottens-Kurirens läsare, i omröstningen Drömfemma. Jag har Magnus Tosser här från Norrbottens-Kurirens sportchef. Jag har också Stefan Enbom här från huvudsponsorn SSAB. Vi ska överräcka gåvor och blommor. Men vi kör väl igång nu, Magnus, eller hur? Tidernas bästa tränare. Coachade Luleå totalt 4 säsonger var mellan 85 och 90. Höjdpunkten var 1996 när vi blåste den första SM-guldet i klubbens historia. Lars Ostenbergs röst. Vänsterbacken som var med oss i 3 säsonger innan flyttade till NHL och Vancouver Canucks var med när vi vann SM-guld 1996 och har spelat 153 elitseriematcher med Luleå. Nummer 16, Mattias Ölund. Nummer 14, Larry Matti Roisman.
Johansson. Hockeyvänner, det här är en stor dag för oss alla. Onsdagen den 23 november 2011 kommer för evigt att stå i Luleå Hockeys historieböcker när vi nu ikväll med den här ceremonin vill hylla Jarmo Myllys för hans framgångsrika år i Luleå. Det finns spelare som har förmåga att vara bäst när det verkligen gäller. Som växer när pressen är som störst. Spelare som har förmåga att briljera där andra viker ner sig. Jarmo Myllys var en sån spelare. Under sina 7 säsonger var han inte bara en stark bidragande orsak till att vi vann klubbens första SM-guld 1996. Han var också en fantastisk ambassadör för Luleå Hockey. En stjärna som marknadsförde vår klubb på ett enastående sätt. Ja, Jarmo. Vi från Luleå Hockey är oerhört tacksamma och stolta över att du vill vara med oss här ikväll. En kväll där vi officiellt slår fast att du är en sann Luleå Hockey-legendar. Tack, Jarmo! Min familj för det fantastiska år som jag fått uppleva här i Luleå. Tack!
vi skulle faktiskt ha lite hockeymatch här. Jag tänkte, vad passar väl inte bättre att Jarmo får göra ett symboliskt nedsläpp. Jag skulle vilja ha ut på isen lagens två målvakter.